Jesper Fager heter jag, 25 år ung och bor i Vrigstad. Jag bygger en Chevrolet Camaro från 1968 med 468 Big Block och dubbelturbo. Anledningen till att jag bygger på den här Camaro 68 som står bakom mig då är ju att jag alltid velat bygga en god gammal jänkare. V8, mycket effekt och ha någonting att åka med på gatan bara. Sen har jag alltid velat bygga en jänkare ihop med min far som har varit billackerare hela livet och alltid varit intresserad av jänkare. Så då ringer jag till honom och frågar om han vet om en bil. Och då, jag kommer ihåg den här bilen sedan jag var liten. Pappas kompis Jonas Wikström som ägde bilen innan har ju byggt på den här i många herrans år. Och är väl mer eller mindre i det utförandet som han lämnade över den till mig i då. Och jag skrev till han och han insåg att enda anledningen till så skrev han inte alls. Men han skrev däremot att om han någon gång ska få åka i den här bilen så är det om jag köper den av han. Så då köpte jag den och här står den. Och det lär ju bli en av de sjukare provstritbilarna i det här avlånga landet, hoppas jag. Uppgraderingarna jag har gjort på bilen är väl egentligen inte så många än. Jag har köpt dubbelturbo. Föregående ägare hade ju köpt mycket grejer till bilen redan. Det var en borrad 454 Big Block på 7,8 liter nu då. Och sen var det ju manuell låda, Ford 9-tums axel. Ja, allt är det väl som jag gjort med bilen egentligen. Men min tanke är ju att ha ett gammalt skal, en gammal motor och köra Max ECU Pro, dubbelturbo och ha allt förutom motor och kaross ska vara modernt på bilen. Hur jag kom in i motorvärlden, det är ju så pass många år sedan så den är lite svår, men min familj har alltid varit, hela min familj är motorburen och jag har varit med pappa i garaget sedan jag var 4-5 år och hållit på med bilar sedan dess. Kört cross gjorde jag i många år, sen blev det bilar och det har bara fortsatt. Jag har väl hållit på med bilar kan man väl säga aktivt på rätt hög nivå sedan 2013. Innan dess har det varit mest garage, hobbymek. Det finns väl egentligen ingen speciell människa jag ser upp till så i bilvärlden, men jag fascineras av väldigt många bilbyggare som tillverkar mycket grejer själv. Det är det jag tycker är häftigt, köpa färdiga grejer och bara sätta ihop en bil är för mig ingenting, utan gör du dina egna saker och får allting till att lira snyggt, då är man en person som jag ser upp till. Jag har ju en drömbil, det har jag ju, och den står ju här bakom mig. Motor och chassi. Chassi är ju, det är ju en Camaro 68 precis som jag vill ha den. Motor är ju en 2JZ i en Camaro egentligen. Men det är ju ingen som är så jävla dum så han gör en sån grej. Så det fick bli en V8. Ja, favoritsång och köra bil till. Det finns ju många bra låtar, det beror på vilket humör man är, men man blir rätt glad av Working on the Highway med Bruce Springsteen. Om man tittar längre fram på bilkulturen så är det väl i jänkevärlden utvecklas det hela tiden. I det jag håller på med idag. Däremot så tycker jag att vi i Sverige kan bli väldigt mycket bättre på att få tillgång till våra banor som allt racingfolk ska köra på och utnyttja det vi har istället för att göra det till någonting dåligt. Några roliga meriter är ju att jag har haft min föregående bil på Elmia 2 år. Jag och en kompis, Emanuel, har ju haft rätt många av hans bilar vi har byggt på Elmia genom åren. Jag har inte själv presterat med min föregående bil så många roliga meriter så, men en rolig merit var ju att vara mekaniker åt Abdo Feghali på Red Bull Drift Shifters i England. Det var ju ett väldigt spännande event som, det anser jag väl ändå vara en merit och ha varit där och skruvat åt honom. Tabbar i och utanför garaget. I garaget så har jag ju tappat ner en bil från en lyft en gång.
Lyften gick sönder, inte mitt fel, men det är ändå en tabbe. Det var bara en gammal Volvo 940 så det är inte så farligt. Utanför garaget så har jag inga direkta tabbar. Jag har en missväxling från 3an till 1ans växel på Mantorp Park en gång. Varvade 10 300 varv med 2JZ och skrotade allt som fanns från motorn och bakåt. Typ. Rätt god tabbe, dyr var den. Min framtid inom bilar, vad ska jag säga om den? Ja, jag har ju Camaron jag ska bygga på. Skvaller om Camaron finns väl inget, jag har gått ut med det mesta som har med den att göra. Att det blir förhoppningsvis 1200 hjulhästar och ett allmänt sjukt bygge. Det kommer ta tid, men ja, jag kommer även hjälpa Felix Lindvall kommande år i hans driftingsatsning i SM. Som spotter och mekaniker för att få han och lyfta sina motorsporten. Det är väl det jag har inom bilar framöver. Om 3 år så sitter jag väl förmodligen i samma stol och gör ett likadant reportage fast med en färdig bil. Det är ju drömmen det. Saker jag har lärt mig genom åren är ju att man aldrig ska stressa. När man började med bilar så kunde man ju ingenting som man har givetvis lärt sig. Allt som man gör idag. Och vuxit som person väldigt mycket, men det viktigaste är att aldrig stressa. Gör det som du vill ha det. Köp det dyraste som finns att köpa, för de billiga grejerna fungerar aldrig. Det finns ju oerhört många människor som jag vill tacka för allting jag har gjort genom åren. Jag hade aldrig varit där jag är idag om jag inte hade haft mina sponsorer, min familj, min sambo, alla som någon gång har stöttat och hjälpt mig på ett eller annat sätt. Det tackar jag för jag hade inte suttit här idag om det inte hade varit för er. Du får ju ta med lite så här blooper som jag börjar med, typ att fan vilken svår fråga du ställer eller någonting. Jag säger så jävla mycket. Fan, nu säger jag det hela tiden. Satan. Den är ju så. Någon jag ser upp till. Vem fan ser jag upp till? Nej, det gör det inte. Vänta, jag ska komma på något sjukt. Ja, men lägg av. Vad fan var det för en jävla fråga? Det är något du är extra stolt över, Nej. Ja, det blir ju skitbra.